Swedish Chef. Ja, nu följer jag mig faktiskt som Swedish Chef, och nu ska jag göra någonting jag inte kan eller någonting jag aldrig har gjort tidigare. Någonting som heter pulled pork. Pulled pork är ju den nya store. Yes. Ja, och särskilt i USA så är du helt gärna till pulled pork. Pulled pork, det är rätt och slett kött som är så mört att man kan dra ifrån det med gaffel, och då ska det steka länge. Och den här har då stekt, alltså det är svinekam som jag haft i ugnen, som har stekt sedan klockan 10 igår kväll. Stod ute idag klockan 6:30 på morgonen, och så, ja, jag har inte smakat, men nu ska jag ta ut den ur ugnen, ska vi se här. Men ja, det man må göra, nu må du vara tyst, för här, detta är viktigt. Okay. Ja. Först må man, köpa sig en svinenacke eller svinkam, och så må man kryddra den. Och så ska man helst ha en kryddblandning då, och så ska man massera in det i köttet, och så ska man låta det stå i minimum en timme i rumtemperatur eller över natten. Och så ska man laga en marinade som senare ska bli en sås. Och den marinaden då, den består av i detta fallet 2 deciliter med hackade tomater. Så är det sojasås, Worcestersås, vitlök, och ja, det är många, många små goda ingredienser som det kan läsa på nätet, men chili är en av dominerande tingarna. Så det har jag haft i här, och det ska jag laga en sås av, så då måste jag ta och se här. Oj, oj, den faller från varandra. Den faller, ska vi se här. Oj. Så ska vi ta det över. Ska jag få den här såsen. Aj, aj, aj. Man brukar grytgryter, Christer. Ja, grytgryter, sån. Gryter som har stått i ovnen blir varma. Det går bra, det går väl bra det. Han brukar tortillalefse som grytgryter. Ja, det går bra det. Den ska du få sen, Daniel. Sån, vad man har. Sån, och så ska vi in med den här i ugnen igen. Ska vi se. Det här var helt, jag skjønner ikke hvordan dette kan bli bedre. Det var helt nydelig. Nej, men jeg skal love at til og med Daniel skal klare av det her. Så jeg anbefaler at du etter jobb går in på p4.no og så tar ut uppskriften, og så serverer jeg til dine venner og lugubra.